No, en bra chef måste ju se bra ut. Man måste vara snygg och proper och sådär. För man är ju företagets ansikte utåt. Och så då är ju ett kriterium för att vara chef så är ju att man har ett ansikte. Ett face. Hur en bra chef ser ut? Och han ställer sig vid fönstret. Vinkar så här, hej hej. Hej, du tappar någonting. Åh, du har jättelänge kvar till pension. Fryser du? Här är det varmt. Jordens bästa skolelever har delat sin lag för att tävla om positionen som kapten över galaxens största rymdkryssningsfartyg, SS Blondin Bella. De nuvarande kaptenerna Ted och Kai tillsammans med Miss Robot Universum är totalt obehöriga men söta och saknar den kompetens som krävs för att styra besättningen. Veckans Space Trainees består av Jenny, Oscar och Alexander. Och de ska möta Alexander, Isak och Amanda. Ombord kommer de att möta kocken Alfons, personalchefen Kjell, receptionisten Bianca och dansbandet Rund Christers. Snabbt fram dit och så vänster lite. Lite till, lite till. Stopp. Ta det långt, ta det långt. Vad heter du? Jenny, välkommen. Stopp. Vad heter du? Oskar, välkommen. Stopp. Vad heter du? Alexander, slå här. Bra, tack. Välkommen. Och vad heter du? Isak. Ja, Isak, välkommen. Och vad heter du? Alexander. Hej, Alexander, välkommen. Och vad heter du? Amanda, slå här. Bra, välkommen. Jaha, så det är alltså ni som fortfarande vill bli kaptener? Ja. Tar du rakt fram och så svänger du. Ja. Sladden snurras automatiskt tillbaka då sladdåtersnurringsknappen trycks in. För extra snabbt tillbaka snurr, håll in knappen i 2 sekunder. Kan ni upprepa det här efter mig? Nej. Bra. Ted, kan du upprepa det där? Nej. Bra, Ted. Jättebra, jättebra sagt det där, Kaja. Det är precis som det här så ska en kapten kunna säga. Det är ur kaptensmanualen. Sånt man måste kunna om man ska bli chef. Jaha, no, Jenny, jag skulle bara fråga för att jag och Ted har funderat ner från jorden och vi har hört att på jorden så när man är gammal så får man stryk, man får pension, så här pension. Nej, men alltså när man blir gammal så får man pengar. Pengar? Pengar? Som att köpa saker. Hur gammal ska man vara, Oscar, för att få pengar? Ungefär 67 år. 67? Ja. Hur gammal är ni då? Jag är 2, Ted. Jag är 2 år och några minuter äldre. Ted är lite äldre. Vi kom nästan samtidigt ur kopparna. När ska ni gå i pension? Ja, nu det... Vi får... Miss Robot Universum! I think I'm drunk. Ja. Precis, du kommer med dagens... I have a malfunction with my wheels. Dagens att göra-lista. It hurts so very much. Just I så. Can't ja. See. Tack, tack. Dagens att göra-lista. Att göra, vad ska vi göra idag? Skriva tal för kongress. Nej, tråkigt. Planera föredragsserie om företagsledning. Serier. Vi läser serietidningar. Vad tycker ni om serietidningar? Det är inte det bästa som finns. Ja, kom hit och hämta. Här får ni. Ja. Vi läser Kalle Anka, tycker jag. Nej! Alltid strax före vi ska göra det här bra. Jobb. Okej, det är datarummet. Vi måste fara till datarummet. Eller om ni far till datarummet så jag går till att läsa serien. Rakt fram. Jag läser fantomen. Rakt fram och till vänster. Rakt fram till vänster. Chip chop. Mina förväntningar för dagens tävlingar är att inte få svarta hålen, att få guldtackor och att förhoppningsvis vinna. Mina förväntningar för dagens tävling är att alla hoppas på att vi ska vinna, men ja, att vinna och kör hårt bara. Vad är det nu då? Vem ska ha hjälp? Hello, Space Trainees and Ted och Kai. It's me, Alfons, the great cook from the kök. As a cook, it is very important to remember that many people nu för tiden want vegetariska alternativ. In order to make everyone happy, you need to know how to make a delicious salad. The secret to making your salad extra good is to only use grönsaker that ingen wants to pick. Well, okay guys, time to play some brännboll. We need 2 teams. The tomat and the aubergine. You can be team leaders and choose who you want on your lag. Yes, I want the garlic.
Okej. Yes, I believe I will choose paprika. Okej. Jag vill ha gurkan på mitt lag. Okej. Yes, I think I will choose ananas. Okej. Tomat, you have to choose the kinakål. No, we don't want the kinakål. We are full. Okej. Perhaps the kinakål can go on aubergine's team. No, we are very full. The kinakål is slow and fat. We don't want him. Okej. Well, guys, we now have a serious problem. No one wants the kinakål. Well, we want the kinakål. Lennart? This is how I get the sour taste of mobbing into the salad. Mmm! Logsta delicious. Well, skämt åsido, space trainees. I need your help. Lennart, he is about to get underkänt i modersmål. You have to help him. Help him with ordspråk and uttryck and everything. Get to work. Lennart, grab my balls. Space trainees. Displayen visar ett ordspråk. Det gäller att förstå innebörden. På knapparna får ni olika alternativ. Varje rätt svar ger 1 miljard. Hinda någon kring lillfingret. Vad har ni valt? Kunna göra som man vill med någon. Och det var rätt. Lägga benen på ryggen. Vad har ni valt? Fly i all hast. Fly i all hast. Det var rätt. Pannan i djupa väck. Vad har ni valt? Fundera intensivt på något. Fundera intensivt. Och det var rätt. Fundera ner rätt. Vad har ni valt? Källa ut någon ordentligt. Och det var rätt. Vi får snabbare här nu. Börja kolla. Vad har ni valt? Tala ut. Tala ut. Och det var rätt. Jaha. Okej, det här kan jag. Vi ska se nu. Nu var det inte så många. Det är ju en sån här O. Vi fick 5 miljarder. Men Söderkolla fick 0 miljarder. Visst? Så då leder vi. Ja. Vi leder. Just så. Okay. Hela handen. Nera jobb. Vem ska ha hjälp nu då? Nej, men aj, det är Krista. Hallå? Det brinner en eld i mitt hjärta. Hjärta, hjärta, hjärta. Tjena, hej. Space Tennis. Christer här från Rym Christers, the best dance and entertainment in space. Jag håller på och skriver en ny hitlåt här, så ni får gärna titta på, men inte störa. I mitt hjärta, där jag känner denna stora hjärta. Märta, kärta. Tyst! Leffe, håll käften. Leffe, jag sitter här och lider fram text. Och du står där och stör. Och jag hade det perfekta rimordet på min tunga som du stal från min tunga. Vet du vad det där pappret är? Vet du vad det är? Det där är vår pension, Leffe. Hitlåten som aldrig blev skriven för att du inte kunde hålla tyst. För att du låter som en pansarvagn i någon sorts hiss. Det är inte klokt. Specialis. Som ni ser, det är omöjligt att jobba med en bebis bredvid sig. Kan ni ta och skriva lite rim till den här texten så... Ja, gör det, snälla. Leffe, tror du att om Strindberg hade haft en skäggig barbapappa bakom en synt i hans arbetsrum, tror du då att han hade kunnat skriva Bibeln och alla de andra? Vad gör du? Vad skriver du? Ja, hjärta. Där jag känner denna smärta. Ja, det rimmar. Okej, det rimmar, men det är noll känsla liksom. Det funkar inte alls. Känner denna smärta. Där hör du. Så ska en text skrivas. Det kom jag på.
Space trainees! Displayen visar en sångtext som saknar de sista orden. På knapparna finns olika alternativ. Hitta de rätta som passar och rimmar. Varje rätt svar ger 1 miljard. Fundera, fundera. Vad har ni låst här, Södra Kulla? Nivå. Nivå var rätt. Politiker på hög nivå, just så. Fattiga personer. Vad har ni valt? Miljoner. Miljoner? Det var rätt. Här var. Okej, nu vad har ni låst här? Kärvor, och det var rätt svar. Bra, ni är. Grej. Min grej. Vad har ni valt? Tjej. Det var rätt. Sina. Vad har ni valt? Dina. Det var rätt. Ja. Här går det snabbt undan. Ska se nu, förr hade ni ju den här cirkeln, den här nollan. Så Norra Korsholm, vi har 8 miljarder. Och Södra Kulla har 2 miljarder. Så då leder vi. Ja. Så vi leder. Men hörni, vi gör någonting roligare nu. Vi slutar jobba, vi får och sparkar folk. Ja. Det är ju det bästa en chef kan göra. Häng med här. Det var ganska lätt, men att motståndarlaget var jättesnabba. Så... alltid före jag hann trycka så kom det mitt i allt att de hade hunnit trycka helt så där 1/100 sekund före. Space trainees. Ni ska sparka den metaforiska röven mot de anställda och få omkull så många som möjligt. Varje sparkad anställd ger 1 miljard. Det finns ju både bra och dåliga sidor med att vara chef. Det här kan vara både bra och dåligt, men att blå laget, Södra Kulla, ni får börja. Och det är Jenny som sparkar först. Och den metaforiska röven hör in mitt bland de inte ett ont anande politikerna. 2 stycken strittar här. 2 stycken, just så sannfinländare tror jag det. Okej, Norra Korsholm, varsågod ge sparken. Det här var en liten sån här spark som kommer från sidan. Som kan träffa lite vem som helst. Ja, men det här var ju inte så illa alls. Det borde de ha tänkt på innan de gjorde sina val här. 3 personer fick sparken. Just så, det är Oskar som sparkar näst för Södra Kullas räkning. Röven närmar sig. 2 stycken till! Inte illa. Rensar i leden. Okej, Norra Korsholm. Varsågod, det är spark. Ja, där klarar de sig helt helskillade. Och Alexander är näst i tur. En spark kvar har Södra Kulla. Där har den. Och den klubbar ner. Självaste ordföranden Dorotea här. Men hon har tack och lov en sån fallskärm att hon bara ler. Okay. Norra Korsholm, sista sparken. Amanda, varsågod. Lugn och mjuk spark som går förbi, träffar in. Och den kommer tillbaka, så här kan det gå, att man får sparken fast man inte anar det. Så kan det komma från helt andra hållet. Ska du gå? Sen ännu en till. Det här är ju, det är ju före detta faxministern som fick sparken. Okej. Okay. Just så, spännande. Hörni, ni i Södra Kulla, ni klubbar ner och avskedar 5 stycken politiker. Så då har jag nu dividerat fram att ni sammanlagt har 20 miljarder. Norra Korsholm, ni har 13 miljarder har jag fakturerat ut. Visst var det här roligt? Vår nej. Tur? Nej, jag sa det var vår tur, ja, inte det... jobb. Okej, okay, det är jobb. Ni vet samma ställe som just kom från. Datorn är rakt fram och sen till vänster. Men kan jag väl ha testen i spark? Nej, jag kan... Det gick nog ganska bra, men för mig gick inte något bra igen, för jag missade igen. Ja. Men alltså jag blev 5-5, så vi var lika där. Och där måste man tänka på att inte sparka så hårt, för då får det över den där ramen. Och vem ska ha hjälp nu då? Hallå. Ja, det är Bianca. Alla mina favoriter samlade på samma ställe, ja. Oj. Det är Bianca här från receptionen. Jag skulle behöva lite hjälp med en enkel sak bara. No!
Men nu får jag en kund ett ögonblick. Kokoloro, vad du var söt. Vem är du? I'm a tiny kitten from Tiny Planet. Yes. And I need help to practice for Tiny Audition. En audition? Du ska vara med i en film? Yes. Here is Tiny script for you. Tack. And here is Tiny script for me. You play part of Frodo and I is Gandalf. Just så. No, men då läser jag mot dig då. Yes. Så övar vi. Yes. Vi startar från page 4. Sidan 4, ja. Yes. Interior Bilbo Baggins house, daytime. A wizard is never late, Frodo Baggins. Nor is he early. He arrives precisely when he means to. Just så, jag är Frodo då. It's wonderful to see you, Gandalf. You didn't think I would miss your Uncle Bilbo's birthday ska det stå. I'm so tiny. I have a tiny brain. I can't read. I will never be a movie star and Megan Fox will never loves me. Men lilla vännen gråt. Space tennis, jag måste nog trösta den här gulleplutten här. Anita, vi har en sån här lista med svåra ord som någon skulle måste fixa till och göra enklare. Kan ni göra det? Bra. Hör du, har du tänkt på att Gandalf, han är ju som en trollkarl, han är ju inte en katt. No, he is a wizard. Att kanske du borde försöka få en annan roll. Ja. Yes. Ja. I could play a tiny part. Precis. Yes. Mm. Garfield kan du spela, ja. Yes. Mm. Obi-Wan Kenobi. Nåja, kanske. Yes. Beck. Ja, fast det var med i Beck, hör du. Wallander. Nej, Wallander också. I could be Wallander. Nåja. Is there a crime here? I is Wallander. I will shoot someone. The tiny part var det ju, hör du. En sån här tiny. He is tiny part. Nåja, no. På displayen ser ni ett ord. På knapparna ser ni olika synonymer. Välj rätt synonym som passar till ordet. Varje rätt svar ger 1 miljard. Okej. Levde i exil. Okej, vad har du kollat? Landsflykt var rätt, säger datorn. Beakta både fördelarna. Och så det kolla vad låst ni nu? Uppmärksamma var alldeles rätt. Det. Jaha, och vad förnekade låste så det kolla, det var också rätt. Dedikerad till dig. Vad har ni valt? Tillägnad. Det var rätt. Dirigera. Och vad låste ni här? Ledde var rätt. Skickligt. Jaha, nu ska vi börja multiplicera här igen. 14 miljarder. Och Söderkolla har 11 miljarder. Så då leder vi. Vi leder. Just så. Ja. Nej. Alltså, hur mycket jobb kan man orka med på en dag? Vem är det nu då som ska ha hjälp? Hallå, Kjell. Hallå. Jättebra. Det är Kjell här från personalkontoret. Hörni, jag har en uppgift till er, men jag ska först reda ut en grej med Runar Sögaard här, om det är okej. Bazooka, någon gång mellan 5 och 7 i morse så hade det skett ett inbrott i frisörsalongen på 7:e däck. Vet du någonting om det här? Om jag formulerar frågan på ett annat sätt, Bazooka, att någon gång mellan klockan 5 och 7 i morse så gjorde du inbrott i frisörsalongen på 7:e däck. Men varför? Vad sa du? Du har startat ett hårdrocksband. Ja, men inte ger ju dig... Det. Vad är det här? Bazooka und Drang. Including the hits Welcome to the Jungle och Tänk om jag hade en liten apa. Ja, det är ju väldigt kreativt av dig, Bazooka. Det ska jag erkänna. Jag ska lyssna på det här om jag får. Precis. Hör ni, Space Trainees, det lite mycket hår och allt möjligt här nu. Det här... Det är en sån här lista med ord som min dator har roddat till. Kan ni ta och titta på de här orden och försöka få dem i skick? Jättebra, hörni. Tack. Ja, Bazooka. Det är nog kreativt med musik.
Men den här motorcykeln du kör här på omslaget, är det inte precis en sån modell som försvann från fordonslagret förra? Bazooka. Just så, var det? Ja, tänk om jag hade en liten apa. Tänk om jag inte hade en liten apa. Space Trainees! På knapparna ser ni bokstäver som ska sättas ihop och bilda ett ord som kommer upp på displayen. Varje rätt svar ger 1 miljard. Okej. Okay. En. Vad har ni valt? Tidtabellen. Det var rätt. Vad har ni valt? Konduktören, och det var rätt. Vad är det? Vi samlas i... Och vad låste Söder, kolla här nu. Restaurangen, just så, det var rätt. Ja. Och nu låste ni då? Spårade, och det var rätt. Tåget spårade ut. Och vad låste Söder, kolla nu? Ni tvingades att byta plats. Rätt, alldeles rätt. Ha, bra. Jaha, vi ska se då. Det blir den division igen. Nu blev 14 det. Miljarder har Söder, kolla nu. 16 miljarder har Norra Korsholm. Vi leder fortfarande. Jaha, okej. Okay. Kai, chefsbyxorna. Just så, jag hade tänkt föreslå sig det tidigare, men först chefsbyxorna. Det är nog dags att vi nu får pröva på chefsbyxorna på Kom hit, vi går den här vägen. Ordjakten är ganska svår och man måste vara jättesnabb. Men det är nog ganska kul ändå. För det är ju en utmaning. Det finns två metoder att bära pengarna. Den första är att hålla i pengarna med fingrarna. Och då hålls de ganska hårt i, de faller inte. Den andra är att du håller handen ganska öppen. Då får man mera pengar att rymmas. Men då är det också större chans att de faller. Space Trainees. Varje lag ska i chefsbyxan föra guldpengar från akvariet till respektive skål. Man får bara ta guldpengar med en hand. Varje streck som passeras med guldpengar ger en portfölj. Samla så många portföljer som möjligt. Det här var en jämn tävling det här, men precis som i så många andra tävlingar så är det pengar som avgör också här, så att girigast vinner. Och klara, färdiga, gå! Tiden slut. Gå tillbaka till era platser. Oj. Okej, nu ska vi se vilket lag som var mest girig. Wow! Jag tror jag har aldrig sett så här giriga lag för. Norra Korsholm, ni var ju otroligt giriga och får hela 4 portföljer. Det är häftigt. Blå laget, Söderkulla, ni var också väldigt giriga och ni får 3 portföljer. Och motståndarna lagen var jättesnabba. Och nu gick det ändå ganska bra. Vi slog vårt rekord. Vi fick 3 staplar. Och vi försökte ta så mycket som möjligt. Vi höll händerna så här. Skor. Och så vi tog så mycket som möjligt i händerna. Och så gick vi så snabbt som möjligt. Space Trainees. Ni kan välja mellan 9 portföljer.
I portföljerna finns tegelstenen som ger 1 miljard, guldtegelstenen som ger 5 miljarder, rymdrubinen som ger 10 miljarder och också ett svart hål som drar bort 5 miljarder. Norra Korsholm, ni har 16 miljarder och ni får öppna 4 portföljer. Vilken väljer ni först? 7. Jag öppnar 20. Och den finns en tegelsten. Ni har nu 17 miljarder. Södra skola, ni har 14 miljarder. Ni får öppna 3 väskor. Vilken vill ni öppna först? 4. Ni var överens om det här. Ni har säkert funderat ut det på förhand kanske? Ja. Just så. Inga mer ord om det. Då öppnar jag nummer 4. Där finns en guldtacka! Yes! Då har ni 19 miljarder. Norra Korsholm, ni har 17 miljarder. Ni har 3 portföljer kvar. Vilken öppnar ni? 2. Jag öppnar 2. Och den finns en guldtacka! Yes! Just så. Ska se nu om ni också får orsak att jubla när ni öppnar er nästa portfölj. Södra kolla, nummer 1. 15. Den som är längst bort. Den är 2. Just så. Ni har 19 miljarder nu som bäst. Nu har ni, för nu öppnar jag. Ni fick en tegelsten, ni har 20 miljarder. Norra Korsholms skola, ni har 22 miljarder. Ni har 2 portföljer kvar. Vilken väljer ni? 9. 9. Jag öppnar portföljen. 22 miljarder har ni nu. Tegelsten, ni har 23 miljarder. Spännande. Nu Södra kolla, ni har 1 väska kvar att välja. Och ni har... 6. Nummer 6. Ni har 20 miljarder. Ni ligger under nu som bäst. Om här är ett minus nu så kommer ni att förlora idag. Och då öppnar jag den. Och då, här finns ett svart hål och ni faller ner 5 miljarder till 15 miljarder. Och det betyder att ni inte ens kan vinna det här längre. Norra Korsholm, ni har redan vunnit men ni har ännu 1 portfölj kvar att öppna. Vilken väljer ni? Trean. Ni har 23 miljarder. Jag öppnar den här. Jag öppnar portföljen. Ett svart hål. Ni har 18 miljarder, men ni har ändå vunnit. Ja, det har ju varit duktigt att ni var bäst hela tiden. Hör ni, Södra kolla. Det betyder nu att Norra Korsholms skola, nu får ni 3 finalpoäng. Yes. Vi kan kliva upp här på podiet lite det här och fundera över. Alltså gula laget, jag sa ju om ni minns här tidigare att jag tyckte att ni var bäst. Jo, men ni ska komma ihåg att jag från botten av mitt hjärta så har jag varit gul av er. Men hej, robotuniversum kommer med serietidningar. Nu kan vi läsa de här serierna. Och sen får ni såna här också. Ja, tack. Jag ska läsa samma sak. Nu går vi och så läser vi de här serierna. Ja, kom med. Gör så. Ja. Gula laget. Oj, gula laget. Jag visste det här. Jag är bättre än det på att läsa. Oj, oj, oj. Vet ni, man kunde nästan säga att det här avsnittet uppfyllde 3 önskningar på samma gång. Ja, det var spännande. Det var någonting att titta på. Och sen var det godis. Ja, i alla fall för mig. Polkagris. Ja. Men hörni, nästa vecka så då blir det Västersundom skola som möter Söderkulla skola. Ja, det tycker jag ni ska hitta på. Köp och hoj!